Här där jag jobbar på Arlanda flygplats så är det ganska lugnt och stilla nu. Det är stora tomma ytor som annars brukar vara fyllda av ett myller av människor. Av resenärer som ska till olika platser. Och av människor som jobbar med väldigt olika saker. Men de här ytorna väntar på att bli fyllda igen av människor med längtan och drömmar. Men det finns många olika ytor. Det finns många tomma ytor. Många människor har fått stora ytor av tid över nu. Så man inte riktigt vet vad man ska göra med. Kan de vara till liv eller är det döda timmar? Jag tänkte läsa en psalm för er. Mina döda timmar bär jag fram till dig. Inför dina ögon, låt dem bli till liv. Inför dina ögon, inget är fördolt. Under skal och spillror finns en törst, en gråt. Mina döda timmar bär jag fram till dig. Lyft dem tills mot ljuset tyst de öppnar sig. Andas på dem, borttag tomhet, tyngd och död. Fyll dem med din närhet och din skapar glöd. Många av oss bär en djup längtan inom oss. En längtan om ljus, frid och mening. Och också av att bli sedda. I välsignelsen så brukar vi be att Gud ska vända sitt ansikte till oss och att han ska lysa över oss. Det kan hjälpa oss att få en kraft, en ny kraft och lust till den stund som kommer. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.